But I won't believe.
Tack. Nu ska Max spela elgitarr igen. Han tycker att det ser ballar ut. Och den här låten heter Why Don't We Do It Together? Och svara på det om ni kan. Varför gör vi det inte tillsammans? Vadå? Vad är det inte gör tillsammans egentligen? Den handlar om en tjej som träffar en kille en gång. De var ganska unga då. Och sen så satt de på en fest och sen så sa han att han skulle gå hem. Eller om det var hon som sa det. I alla fall sa den andra då att om jag ska också gå nu. Varför kan vi inte gå tillsammans? Och så går det. Sen är det solo i låten. Och sen är det typ 10 år senare. Då har de tyvärr ett rätt så trist liv tillsammans. Men det kanske inte behöver gå så jämnt. Jag vet inte vad tror ni.